Jag hälsar välkomna på Shaino Atitul Kuleiko och Shaino Atitul Kuleikon. Jätteroligt att vara här i Linköping. Träffa er allihopa. Innan vi inleder själva dagordningen med alla punkter vi har så ska vi dra lite praktisk och allmän information. Först ska jag låta dem presentera sig själva. Jag har två kollegor med mig från Riksförbundet. Jag själv heter Afram Jakob. Jag är ordförande för Assyriska Riksförbundet. Hej allihopa. Välkomna till 2017 årsmöte för Mesopotamien Kulturcenter. Mitt namn är Gabriel Kariakos och jag sitter i Assyriska Riksförbundets styrelse. Och vi har blivit inbjudna här för att närvara vid årsmötet. Men även också vara med och bidra till att det blir ett bra årsmöte. Som vi förstår så har det varit en del oroligheter i föreningen. Och det är en av de anledningarna till att vi är här idag. Vi hoppas att vi alla här kan hålla en god ton under årsmötet och att vi alla kan verka för att det ska bli ett jättebra årsmöte. Tack så mycket. Mitt namn är Mano Barmano. Jag är kassör i Riksförbundet och medlem i Stockholmsföreningen. Afram och Gabriel har sagt det mesta som bör täckas. Vi hälsar er alla välkomna och hoppas på ett bra möte. Och eftersom jag inte kan se Abrahamsson här med oss, sittande ordförande, så vill jag be valberedningens ordförande Sargon Anton att säga kort ett par ord och hälsa välkomna också från föreningens sida. Shalom aleikum. Kulefuk shayna atitu. Det ishme du sektor valberedning de minaku nakahaito shayna atitu. Att jag också mina knisho gavano ju nashan uzabno tahti som är hudro lo'amo hovena darbo demokrati insani. Nous avons tahti bidaynayo naqareto a'inonena lait nkhroye bayno sina latne vision tahlodi w harki mal kulaynayo w natne tawtir mahdoudi tawdi rekhou. Det är det här vi gör idag i princip, att vi kommer och håller i årsmötet, men vi har också skickat kallelsen från Riksförbundet tillsammans med inbetalningskort hem till er alla. Och det är helt enkelt för att hjälpa föreningen att komma på rätt spår. Att det ska tillkomma en styrelse som är vald i demokratisk ordning. Och som ingen kan hävda liksom, sitter där som inte ska sitta där. Okej, då uppfattar jag att det inte finns ytterligare förslag. Och då går vi till bara ren formell då, röstning. Kan vi välja Gabriel Kariakos från förbundsstyrelsen och Bülent Işık till revisorer? Ja. Ja. Någon däremot? Nej. Nej. Då är det klubbat. Så syftet med sådana här årsmöte är ju att välja en styrelse, en bra styrelse, en styrelse som kan samarbeta och en styrelse som man vet vars medlemmar tackar ja till att ingå. Så jag vill fråga Elvin Roja, eller som är tänkt som ordförande? Ja. Ja. Eller tackar du ja till ordförandeposten? Ja. Okej. Och doktor Nabil, accepterar du nomineringen till att ingå i styrelsen? Ja. Vice ordförande. Du är föreslagen som vice ordförande. Du accepterar nomineringen. Ja. Sanharib Yaqub, du är nominerad som kassör. Accepterar du det? Gabriel Malke. Kan det bli två kassorer eller? Vad sa du, Sarhaj, vad sa du? Jag hörde inte. Acceptera. Men kan man justera det sen eller? Sinsemellan lite. Det måste jag nog ändå säga att det är normalt att styrelsen kan fördela posterna inte. Men ordförandeposten och vice ordförande... Det är standard, okej. Okay, ja. Okay. Men då accepterar du nomineringen? Ja, och nomineringen. Okej, okay. Gabriel Malke. Ja. Ja. Bullen tror jag. Ja. Så populär som du är så måste du. Okay.
Alla verkar nöjda, men vi måste ändå fatta formellt beslut. Så att jag frågar årsmötet. Väljer årsmötet personerna som jag läste upp namnen på till att vara föreningens styrelse? Ja. Någon däremot? Nej. Då klubbar vi det. Grattis, ni är den ordinarie styrelsen. Då går vi vidare till punkten om... Först vill jag tacka alla att ni har förtroende för mig. Och jag hoppas vi kan göra det här tillsammans, för själv klarar jag inte av det. Och att vi kan bygga en förening där vi kan känna oss hemma när vi kommer hit. Och att det ska vara vårt andra hem. Att vi ska se fram emot att komma hit. Göra fler aktiviteter, satsa på barn, kvinnor, ungdomar. Det är mitt mål. Att göra en mötesplats här och komma hit. Vi sitter hemma idag och är isolerade. Vi umgås inte med varandra lika mycket som förut. Det här måste vara vår mål. Tillsammans ska vi göra det. Okej, okay? Tack. Och vi går avsluta denna frågan med suppleanterna. George Chamon, accepterar du nomineringen? Mm. Och Nima Josef? Ja. Och då kan vi välja dem till suppleanter. Ja, då kan vi det. Då är styrelsen vald, då går vi vidare. Du heter? Bulent Isik. Jättebra. كمانتن ريفيسور غير دوي مدلام لشان كل ما دود محوي كايسو يعني لاتو الخطر زي نقد لاتنا مدلام Tack för kommentaren. Det finns ju vissa föreningar som du säger. Okej, då uppfattar jag att det inte finns ytterligare förslag. Och då går vi till bara ren formell då, röstning. Kan vi välja Gabriel Kyriakos från förbundsstyrelsen och Bulent Isik till revisorer? Ja. Någon däremot? Nej. Då är det klubbat. Då är vi nästan klara. Då vill jag be den nya styrelsen, inklusive suppleanten, att ställa sig här framme så att vi kan ta ett snyggt foto på er. Snygga till er. Och medan de ställer sig där så vill jag säga tack till allihopa. Tack för förtroendet till mig och mina kollegor Gabriel och Nana. Tauni Sagi Kulejko. Sökina Latina Amerikov Arkeh Zeranko. Inshallah Sökina Fahra Ahdiyadu. كيتا عمينا اعدو الفين ريا و اعدو خالص وخنشيو قاونو يدو حضرو ثرو يدلين شابين و اي الفين ناقيو بساقيوث و خد مدبرونيث و دو حضرو الفين ارخ شايدا خسبونتان تو اعدو مني و ايدر بوكو حوزة وخنشيو قاونو يمهالاخ له كمونو كنشيو قاونو يفايد قلبي طوو och Basimo är därför var Assyriska riksförbundet, Beino Theina, Kuleinam Svanatlan och Jalfina Zitter med Döne. Och hatt mnaqa tuhdo khad mdabronitho lo hudro. Men tahrasio tha kito bqarach, yani men kibat saimat lajan tawra tu hudro Zitter towe fil hunaybe. Qbjono mtakzono ungdomsverksamhet och kvinnoverksamhet Aman Naime. مخا كمونو غلبة مهم يو الناعم ويعلي موثو مخا هن بصر قدوث المدربين يعني لو احنا ما سفينا ويعني قدوث غير ينراخون بينو ثينا كمونو غلبة مهم يو وميدانو بينو عميدان عودو هاني كموشني وخا ناقص وأفلحون دحضري غلبة وإن شاء الله قدرنا سيمينا قودو دي طب يعني ميد دو إيدروت سملوكر وعميدان يعني كحوزة نقد سيميتو أو خطر ميوث هي جودو دو فوتبول غير مدي كيت بوتنسيال دمع ليتو أها دومستي وتوى أكتيفيتات درست زدر إيه كيتو
غلبه الوين غرشلايو ايد قايد هنا قد هركات مناقته مروه لخمملو قامو يومت احنا كالان بابوتي ايسوليرا دي يعني اوخكو حصيروينا بابوتي روحينا من بعد هذا ما توكي بخشر حتى لازتر اديوم كلنا عودنا هركي بدولافك كلنا جلوزم عودينا وكثنا لبيتو كثنا باطيله كيتوهن كت ناعمه كوثن سيمي مكلو للناعمه لا تيوخد ما يقم حق زي وصح حدود جفاتي وحوز حدود يا عمو حلتو حولو وقبعونو دوفي وحض ريدا دوفي بيتو دترتي لجن زانو بطر مشغلو مفتح لي بينا تشكي حدوث مشغل بلكي حوز حاورو ميد بحضرو مشغل على قطرة بلكي كتلي ببيتو ثم كان ديلا ما اندرا اوكي الوين طلبينا لخينا قا كوشورو واحنا نقحرتو كتلن مافيو لركي ما اسيريا تبي لجن تسيمينا معبرينا وحضرات قصتي بي تيما ده حمشي يشني وكنطرينا من خو خبرو على الخايف ودمع يريتلن زبنو دو بيتلن لجن سيمينا تحرستو هركي ميقابيخو لايف وكنو شي حوزي هاتو مو حضرات خو من كتخود محكيتو ان شاء الله كيفنا سبسي حويد ثيتو لركي وسيميتو وبروخيكتانو دك سيميتو ده حمشي يشني بينو عميدا تكتيو بي بسويد تاودي غلبي الوين وكشورنا قحرتو تودي لغسته